Until recently, Arla Foods employees at line 21 packed cheese into cardboard boxes or plastic crates by hand. Det har varit tidigare en manuell iläggningsplats för 2 personer. Vi har valt den här lösningen då vi har en röd arbetsplats där vi har haft skador på personal som har jobbat här. Swedish engineering firm Graniten was called in to create an automated solution. The new installation is built around 4 IRB 120 robots from ABB. The robots are able to pick up the cheese at different angles, making a range of packing patterns possible. Det var lätt att installera den nya roboten. Vi gjorde det på mindre än 2 veckor.